Varmt välkomna till lucka nummer 12 här i det fantastiska Tessinska palatset. Välkomna till Tessinska palatset den 12 december för att öppna lucka 12. Jag är Sven-Erik Österberg och landshövding i Stockholms län sedan den 1 februari. Att få vara med som en av luckorna i den fina traditionen med Gamla stans levande julkalender och välkomna er in i palatsets trädgård är för mig en stor glädje. Palatset, liksom julen, har en lång historia. Första gången ordet jul nämns är på 500-talet, men betecknade då hela månaden som vi nu kallar för december. Men firandet av midvintersolståndet har firats i minst 5000 år, så nog är det en gammal tradition allt. Julen har alltid varit en gemenskapens högtid. Och familjen Tessin som flyttade in i detta palats 1697 var en gästfri familj med Nikodemus gamla mor och vänners barn boende hos sig. Familjen hade ett 15-tal anställda som säkerligen på ett eller annat sätt tog del av familjens julfirande. Många av dem bodde i palatset och julen är en högtid för gemenskap och givmildhet. Så precis som på många herrgårdar ordnar man säkert jul även för de som arbetade i huset. Det var också en del av gemenskapen. Julgranen brukar sägas att den kom till Sverige ordentligt på 1800-talet. Men det finns som tradition i Tyskland redan på 1500-talet. Nikodemus Tessin som gjorde många och långa resor ut i Europa träffade säkert på julgranar och uppvuxen i en tysktalande familj i Gamla stan med många tyska familjer så fanns det säkert en julgran även i palatset. Han var ju en modern och modemedveten arkitekt på många sätt, intresserad av ceremonier och traditioner. Precis som vår julgran här i trädgården var de första granarna dekorerade med enbart ljus. Julklappar är också en gammal tradition, men i början skulle givaren vara anonym. Man smög fram till mottagarens dörr och klappade på den och så sprang man därifrån. Vi tror kanske att julklappshets är ett modernt fenomen, men Axel von Fersen skriver 1794 i sin dagbok: alla människor här vore upptagna av att köpa julklappar och damerna gjorde inget annat än lupa omkring i butiken och betalade dyrt för förskräckliga utskottsvaror eller alldeles omoderna och som det vid ett annan tid på året skulle ha fått mycket billigare. Även om julhetsen fortfarande lever kvar vet jag att många familjer försöker att begränsa antalet julklappar och fokusera på umgänget. Nu går det ju till och med att se Kalle Anka när man vill via Play. Förr styrdes mycket av att äta före eller efter den heliga Disney-timmen som var en väldigt vanlig diskussion i familjerna. Julmaten har däremot varierat väldigt mycket under århundradena och vi kan väl konstatera att de allra flesta numera försöker att dra ner på det överflöd som förr kännetecknade julbordet. Både av hälsoskäl och av miljöskäl. Låt oss ta vara på det som i alla tider var det viktigaste med julen, gemenskapen. Att samla nära och kära. Och låt oss bjuda in det runt omkring oss till vår gemenskap i jul. Det behöver inte vara att fira julafton tillsammans. Man kan precis som här samlas. Ta ett glas glögg och en pepparkaka. Det är en annan tradition. Och man ska bjuda sin gäst på något så att det inte går ut med julen.
Med önskan om en fin jul i varm gemenskap med det som ni bryr om, så ska vi nu få lyssna till Lilla Akademins program av julsången. Välkomna! Thank you.
Men to angels' joy. Good will to men.
of high degree, he came down from Galilee to Nazareth in Galilee. Nova, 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 Ave Victisima. Then said the maiden, verily, Nova, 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 Ave Victisima, Nova, Nova, Ave Victisima, Nova, Nova, Ave Victisima. Lilla Akademins kör under ledning av Mark Tatlow. Kanske var det fler än jag som undrar vad det var för ljud som utbröt. Det var vintervarelser. Och de där vintervarelserna, det var en kråka, en stjärtmes, en hackspett och så en människa. Och det var Werner Wolf Glaser som har gjort detta. Och det sista var en medeltida hymn. Jag har fått höra musik från Sverige i form av Gläns över sjö och strand som Viktor Rydberg skrev texten till. Jag har fått höra musik från England, The Angel Gabriel. Från USA, Glory to God on High. Och Tyskland, Kvän Pastores. Och inledningen var ju också en gammal hymn. Veni, veni, Emanuel. Tack än en gång, Lilla Akademin, som förgyller vår kväll här i Tessinska palatset, där vår landshövding Sven-Erik Österberg residerar. Sven-Erik Österberg, kom fram och motta folkets jubel. Och det är inte nog med att han talade, utan gav oss, tror jag, för 13:e gången, ja, inte den här landshövdingen, men alla andra tidigare också, möjlighet att ha en lucka här i Mäster Olofsgården, levande julkalender i Gamla stan. Imorgon så ska vi bege oss till ett annat fint hus här i Gamla stan, och det är det som har haft många namn, men idag är Nobelmuseet. På Nobelmuseets trappa så ses vi imorgon när det är Lucia. Tack för ikväll.